Hallå och välkomna, jag heter Jonas Sweden och idag så ska vi börja spela Deus Ex, en gammal klassiker från år 2000 som är ett av de mest uppskattade spelen genom tiderna. Ett blandning av första persons och rollspel och jag har inte riktigt spelat det här på ett antal år. Jag fick låna mitt första exemplar av min bästa vän David för ungefär 13 år sedan. Och idag kommer vi börja på en Let's Play. Jag kommer köra igenom hela spelet. Jag kommer försöka att köra på medium för att ni vill inte se mig dö hela tiden. Och jag kommer försöka att köra någorlunda försiktigt, smyga runt lite. Men vi får se hur det går. Jag ska göra så här. Den bilden jag ska säga kommer fokusera mycket på att vara stealthy som sagt, med då rifle som huvudvapen, typ sniper rifle och sådant har det, och närstridsvapen. Kommer också, jag ska inte ta ändå. Kommer också ha lite lockpicking och även lika gärna ta swimming till att börja med. Kommer köra canon-utseendet och namnet och sånt. Det här ändras inte så mycket. Och då kör vi. I take it he was agreeable. He didn't really have a choice. Has he been infected? Oh yes, most certainly. When I mentioned that we could put him on the priority list for the ambrosia vaccine, he was so willing it was almost pathetic. This plague, the rioting is intensifying to the point where we may not be able to contain it. Why contain it? Let it spill over into the schools and churches. Let the bodies pile up in the streets. In the end, they'll beg us to save them. I've received reports of armed attacks on shipments. There's not enough vaccine to go around, and the underclasses are starting to get desperate. Of course they're desperate. They can smell their death, and the sound they'll make rattling their cage will serve as a warning to the rest. I hope you're not underestimating the problem. The others may not go as quietly as you think. Intelligence indicates they're behind the problems in Paris. A bunch of pretentious old men playing at running the world. But the world left them behind long ago. We are the future. We have other problems. UNATCO? Formed by executive order after the terrorist strike on the statue. I have someone in place, though. I'm more concerned about Savage. He's relocated to Vandenberg. Our biochem corpus is far in advance of theirs, as is our electronic sentience. And their ethical inflexibility has allowed us to make progress in areas they refuse to consider. The augmentation project? Among other things, but I must admit that I have been somewhat disappointed in the performance of the primary unit. The secondary unit should be online soon. It's currently undergoing preparation and will be operational within 6 months. My people will continue to report on its progress. Necessary, the primary will be terminated. We've had to endure much, you and I, but soon there will be order again. A new age. Aquinas spoke of the mythical city on the hill. Soon that city will be a reality, and we will be crowned its kings. Not better than kings. Gods. Ja, där har du introt. Av någon anledning så hoppar den över första meningen. Jag vill också bara säga till om jag ska ändra på volymen eller dylikt för inspelningar och volymen. Heads up, JC. Your brother Paul is on his way to meet you at the dock. The NSF is raiding the island and shots have been fired. I repeat, find Paul. I will monitor your situation from HQ. Welcome aboard, Agent. Paul, I thought you were in Hong Kong. Welcome to the Coalition, JC. I might as well start using your code name. Think I'd miss my brother's first day? Didn't think you'd have a choice. What's going on? The NSF. They hit one of our shipments. A few of them got away, but we trapped the rest in the statue. What are we waiting for? Looks like a textbook assault.
The NSF took one of our agents hostage. The bots are holding the perimeter, but my orders are to hold back and send you in alone. I think someone high up wants to see how you handle the situation. All I've got with me is a pistol and an electric prod. I don't mind a test, but UNATCO better issue some hardware. Remember that we're police. Stick with the prod. It'll stun your opponents or knock them unconscious. A non-lethal takedown is always the most silent way to eliminate resistance. Just in case, though, Manderley wants you to pick an additional weapon. A sniper rifle, a GEP gun, or a mini crossbow. Ja, här är ett av de första valen för spelet, just med typ... Alltså, man kan få alla vapen här förutom GEP-gunnen, vilket är en sorts raketkastare. Jag tror dock att jag kommer att ta armborstet ändå, för jag bryr mig inte så mycket om GEP-gunnen. Och sniper rifle tar jag sen. Jag vill kunna göra non-lethal takedowns här i början av spelet av olika anledningar. The crossbow. Sometimes you've got to make a silent takedown. Good thinking. With these tranquilizer darts, you'll have another non-lethal way to take down an enemy in addition to the prod. I get the idea. What's the first move? I'm going to give you a map of the island. If you can get to the North Dock, a UNATCO informant will give you a key to the statue doors. He responds to the code phrase, iron and copper. You could avoid a lot of fighting, though, if you found a back way to the statue. I'll see how it looks on shore. Your primary objective is the makeshift command center the terrorists have installed at the top of the statue. But don't forget about Agent Herman. We think he's being held on the ground floor. What are my orders when I reach the command center? Interrogate the leader. We don't yet know why the terrorists would risk an open assault. Yes, kommer jag spara också. Så vi kolla igenom det senare. Så kommer jag försöka undvika att save-skamma så mycket som möjligt. Det är så kul att se på. What's your take on the situation, Corporal? The bots have them bottled up, sir. We'd go right in if it weren't for the whole back order. How'd they get one of our agents? Winter went rogue on us. When the order came, he wouldn't pull back. Now you get to bail him out. Yep. They come this way, I got them, sir. No. Jag kommer också försöka vara tyst under dialoger, för jag vet att det finns en hel del människor som gillar att lyssna på dem. You just gonna stay here? There's been some activity at sea. I'm going to watch the coast. Why'd they bring you back to New York? I don't know what they have planned. I messed up an assassination attempt on one of the triad leaders in Hong Kong. UNATCO pulled you out. It's a long story. You better head to the statue. Jag kommer också försöka att ta så många gömda grejer som möjligt också. Alltid bra med lite extra loot och erfarenhet och så. Erfarenhetspoäng, så att säga. Skill points. Man får extra skill points genom att utforska helt spelet. Bland annat. Ja, kom igen. Så. Yeah. NSF everywhere, JC. Your orders are to shoot on sight. A UNATCO informant on the North Dock can get you inside the statue. Look for a bum. Identify yourself with the phrase, iron and copper. Som tur var så ser de inte så bra. Eller hör så bra. Det här, kom ihåg också att det här är ett ungefär 14 år gammalt spel. Syns och kommer märkas. Så jag kommer en. Oh, han kan inte se mig, han kan inte se mig. Nope. Just då. Men jag tänker, jag som är fortfarande lite ovan med det här spelet. Jag körde en liten testrunda på en timme ungefär. Innan så kommer jag ändå att ta det lite lugnt. Just på grund av att jag inte vill overstep my bounds, så att säga. If you want to make a covert approach, remember the Academy stealth course. Stay out of their field of view, walk slowly to stay quiet, and crouch behind cover. Or if you have to get your hands dirty, remember that a headshot is a lethal takedown. Så. Sådär, någonting. Utifall att någonting händer sätter vi den där. Så kan vi sätta en sån här. Så har vi fullt med grejer, slipper vi rensa
hotkeyen sen. Ja, jag tror jag missar min chans där. Jag kan släppa. Den här behöver vi inte mer. Jag kan också hålla på och kasta runt grejer såklart för att få dem att uppmärksamma olika grejer och gå iväg på sin patrullrätt så jag kan smyga upp på dem. Men jag tror jag bara kommer att... Ja, jag kommer. Det är så här. Sen han går förbi så bara smyga upp bakom, smäller till honom, går med batongen och sen är det det. Och för att få en one-hit KO på de här så måste man komma upp alldeles in till dem, upp i röven på dem i princip. Så slår man dem på kroppen. Sen springer man iväg, gömmer kroppen. Så här. Så. Och lite duvor. Jättefina. Flygande råttor. Så är det inte liksom... Hade inte stängt iväg den här snubben som jag slog ner innan så hade den här upptäckt honom. Så det är en bra grej att gardera sig med, att gömma kropparna för säkerhets skull. Sen efter att man börjat rensat ut området rätt rejält. Jag sparar en till nu för att när man rensat ut området mera så slipper man vara så försiktig. Jag kan bara liksom låta dem ligga. Som sagt, de ser inte så mycket. De ser inte så långt och hör inte så bra. Freight base is under lockdown until the danger's gone, Agent Denton. Right. How you guys holding up? UNATCO command made us pull back. Against McGunter's sake. What's the deal? We're ready to go in. Och ser man det här så får man lite extra grejer. Om man ser det första alternativet. Vi kan göra för. Kan man lika gärna göra. I can't speak for command, but I'm gonna clean the place out. I hear you. Manderley's right. You nano-augs are born and bred killers. I do my best. Better load up. There are some crates of ammo stashed in the antenna shaft behind the helipad. Might also want to check out the comm van next to it. The code's 0451. Thanks. I won't let you down. My tactic, when there's no cover like this, is to pick them off from 50 or 100 paces with a scope. What do you think? I scored an extra one from a couple of thugs we dropped down by the dock. You can have it for 700 credits. I also picked up some 10mm ammo and some crossbow tranquilizer darts. Say 200 for one and 60 for the other. Shouldn't you turn that stuff over to the quartermaster? Sure, I will. As long as Command has the rest of us on parade drill, someone might as well put this hardware to use. Ja, ett tranquilizer-hybriderna ligger bra. Here's 60 for the tranquilizer darts. Time to clean house. Ja, det är så pass billigt liksom. Och jag gillar att använda ambosset då och då. Här har vi inte en hacking-grej, men det finns inget speciellt där. Det är bara öppna dörren typ och sånt där. Så, och den här kameran, så det är ingenting att oroa sig för. Kommer bakom här dock. Hittar man till låda och så hittar man också en nyckel som man öppnar den här med. Och så får man ner och ta lite mer grejer. Det var allt det här. Japp. Så. Jag ska göra det tråkiga igen, så sparar jag pallar inte. Jag vet, om någon... Jag kommer inte ihåg om det fanns en quick save på denna, men om någon kommer ihåg det eller vet om det finns en så att säga, så skriv det i kommentarerna.
Jag vet inte, den här snubbens patrullrutt. Så jag kan... Okej, han går så här. Jag ställer in och stirrar i väggen. Då kommer han säkert vända sig om. Ja! Hej, hej! I'm hit. Yep. Here it goes. Eller träffar ens. Ja, det gjorde jag. Jag slösade lite där, men vad fan. Så ja, som exempel. Den här snubben, han hade ju då också ett armborst som han sköt med lite med. Så det är därför man kan plocka upp den. Som ni ser, på den här svårighetsgraden, det är inte så jättesvårt. Fuck, låt dem bara ligga där. Jag är inte ute efter någon perfekt playthrough eller sådant. Be careful. The NSF has set up patchwork security systems here. Ja, om ni vill läsa det så är det bara att pausa videon lite snabbt. Inte jättemycket att läsa. Och inte så viktigt, det är med bara något lösenord och ett användaren login så jag kan komma in på deras säkerhetsnätverk. The NSF put a commercial-grade security bot in this area. You can either avoid its patrol route, or, if you're feeling lucky, try and take it out with the EMP grenades or explosives. I wouldn't recommend taking it on with small arms. Helvete. I think we've got an intruder. Jag kör lite slarvigt här nu. Kanske dör här. Hey you. Fuck you. Ja. Ja, han blev helt fullpumpad av fucking tranks. Här kan det vara en bra idé att gömma. Så. Och jag ser skuggorna hjälper såklart också att hålla sig osedd. Och som tur är så är det så att man smyger lite snabbare än vad fienderna går. Det också då hjälper en att avgöra när man är tillräckligt nära för att smälla till med batongen. Man ska verkligen röra vid dem helt enkelt. Så får en snubbe här borta. Till och med någon tuffare. Ja, där är han. Så vi vågar spåret. Ja, det är ingen annan här så... Nej, det är dum jag är. Ja, det var dumt av mig. Something moved. Hej då. Ni ser. De är halvblinda. Batongen också i princip värdelös egentligen, som ni såg i en straight up melee fight. Det är det enda man kan göra med den här i princip att smyga upp så här med dem och bam! Vilken crowbar, jag bryr mig inte. Bort. Jag får med att alla de har crowbars. Så, nu är vi snart vid södra hamnen. Där ni kommer ihåg så kan vi möta vår informant. Så.
Ja, okej. Jag skriver över nog. Ja, fuck it. Just det, där borta har vi dem. Där, ja. Här är en vänlig liten bot som patrullerar området. Jag fattar inte varför den patrullerar just här. Jag tänker på att vi har fiender här It all happened borta. an hour ago. The barge docked and the NSF moved right on in, offloading the cargo into speedboats. Our undercover man, Harley Philbin, should be somewhere out on the docks now. Remember, look for a boat. Yeah. Så vi har en fiende som patrullerar och en som står och vaktar bakom borden. Kommer jag som jag gör så här att jag håller mig lite här bakom så. Eller, ja. Ja, just det, jag vet inte om... Ja, okej, det här funkar. Så. Och när ni rör fienden. Sikta inte mot huvudet. Alltså, och ja, sikta inte mot benen. Men sikta mot bålen. Då får ni bästa resultat. Don't give a fuck. Där har vi borta en låda, kan ta den. Missade. När jag körde igenom testrundan så klarade jag mig utan att läka mig någon gång. Men då körde jag också lite försiktigare. About time you showed up. Iron and copper. The statue is copper on an iron frame, right? Password's enough, pal. Don't think you know something about the lady I don't. My dad did tours out here. I heard that you can get me inside. Depends. You get your man out, take back the statue, whatever. But I know the commander and I don't want to see him get hurt. Here's a picture so you don't make a mistake. Yeah. You can trust me. I'll take your word. Here's the key to the front entrance. Commander's not much of a soldier. He'll surrender as soon as he sees you. I need him alive because he's my main contact at the NSF. If he's dead, I don't have much of a business. Thanks. How do you know so much about the commander? He's my main contact in the NSF. I need him alive and out on bail. UNATCO will probably keep him in custody. At least he has a chance if he's alive. I warned him, you know. I said right to his face, don't take weapons into the lady. That makes you as bad as UNATCO. Don't forget, it was the NSF that C4'd the statue in the first place. UNATCO's here to put the pieces back together. Ask me, I think the government did it. They want people to think the NSF are terrorists. You with Philbin? I get a cut for bringing him over. Tell me what you know about the NSF operation. I'm not that high level. The more elite troops, they're the ones that took over the ship and unloaded it into speedboats. I think we're supposed to be a diversion. Ship? That's all I know. The commander gave me a 10mm clip, a box of 30-06 ammo, and some crossbow darts and said, keep your head down. Like I'm gonna take on UNATCO troops. Want them? You can have the clip for 175, the 30-06 for 300, and the darts for 50. But if I was you, I'd avoid a head-on attack altogether and not even use the key Philbin got. I'd go in the statue from the back. Less security that way. Yeah, darts. Darts. I'll give you 50 for the darts. The commander's the whole reason my neighborhood turned into a war zone. Somebody should stick him full of these things like a roast pig. Plocka upp lite random grejer. Hehe. Det var någonting här bakom. Nej.
Bara vi slipper kolla igenom de dialogerna. Och just det. Frågan är... Ja, det finns 2 sätt att jag kan prova det här sättet. För det här gjorde jag inte förra gången. Där nere finns som så ett litet skepp som har förlist. Som kan bryta sig in i och plundra lite grejer. Man antingen öppnar genom en TNT-låda som flyter och skjuter den så. Jag vet inte om man måste ha den typ bredvid eller någonting. Jag ska plocka upp det i alla fall. Som ni ser, jag har inte provat det här innan. Kanske till och med dör. Praktiskt att ha. Okej, nu är vi nästan ovanför. Kan man inte få ner den på något sätt? Så helt till lyft. Kan inte lyfta den med så. Okej, men då provar vi. Jag vet inte om det går att göra det härifrån. Men om vi misslyckas så är det här som händer att vi har slösat mycket. Oj, hoppsan. Ja, det funkar. Så ser om vi hinner. De har inte exploration bonus. Och det vi får här är huvudsakligen weapon mods och en tagelgevär. Stäng av nu. Jag tror inte det finns någonting mer. Spara. När det är såna här tråkiga grejer. Alltså bara typ att man måste hämta grejer eller så, då tycker jag det är rätt skönt att spara så att man slipper liksom göra om det. För det har inte varit kul för er att se det heller. Jag tror dock jag börjar närma mig min sluttid. Så det jag tänker göra är att jag tänker ta hand om ett par snubbar här borta. Ja, just det. Den här kan vi ta. Ja, vi tar den här. Sen ska jag se om vi kan ta de andra som står där bakom. Hoppas. Kommer inte ihåg den här. Ja, okej. Vi bara kunna klara det här. Som sagt, smyg fram. Ända tills ni rör dem. Det vill säga här. Och sen smyga till med dem i båden. Ja, just det är 3 stycken. Ja. Då gör vi så här att vi tar en liten gasgranat för att lämna ut oddsen. Vänta, är det en som patrullerar? Just det, det är det. Kanske på det ena vid nästa avsnitt i så fall. För nu ser jag här att min tid håller på att ta slut. Så jag kommer att ladda upp de här varje söndag. I princip. Och så får jag tacka er för er tid och så får vi ses nästa gång. Ha det fint!